Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt Sport här och ett eh, litet fotbollsmagasin här. Och vi har fått en gäst, Thomas Hulund Olsson. Välkommen! Tackar, tackar! Hulan har man hört i många år. Berätta om smeknamnet. Oh, det var min far faktiskt som var värvad till Degerfors från Huron det ligger i, mellan Vansbro och i Dalarna. Då. Eh, och då fanns det en Hans Olsson till i Degefors. Det är farsan som har berättat det här. Alltså. Då vart han kallad huron för han vart värvad därifrån. Så på den vägen är det. Sen har mina bröder varit kallade det och så vart det ju naturligt att jag vart det när jag kom upp i fotbollen där. Så, så, så på den vägen är det. Mycket, mycket Degefors. Mycket Degefors är det. Hur har det varit de senaste åren? du det har fått en ny nivå lite grann när man gick upp i superettan? Från superettan ner till allsvenskan och allting? Ja, men det är, då kommer det tillbaka när vi spelade där. När man spelade visst, kände man ju inte att vad stort det här var. Men nu känner man ju det, vad stort det var när vi var där, och den lilla orten. Och när vi spelade var vi 17 egna produkter första. nu är det ju, Jag vet inte om det är någon som är egen produkt egentligen i, i truppen. Men, men det är häftigt att lilla Degerfors kan vara i allsvenskan. Mm. Va, va, vad säger du om starten? Nu, nu, nu hängde man ju kvar här lite grann från de sista omgångarna förra året. Va, vad säger du om starten som har varit på den här säsongen? Då? Starten var ju tuff. Spelade egentligen väldigt bra mot Djurgården och fick inte med sig någonting egentligen. Sen vart det väl sämre och sämre. Och på slutet, sista tre-fyra matcherna, tycker jag det var bra dock. Sundsvall var ju inte bra egentligen, men, men där kom ju vändningen med sista tio minuterna, de gjorde tre mål. och Det var ju otroligt viktigt. Annars så vet jag inte vad som hade hänt egentligen. Nej, 6-0 förlorar man mot Elfsborg. Då tar man samman, stänger ner lite och, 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 och lyckas sen, då, trots att man ligger under med 2-0 efter 85 minuter ja. i Sundsvall, och vända på det där då, och får en seger direkt mot Älvsborg, eller Helsingborg också. Där då. där Ja, jag satt faktiskt med Adde, Andreas Andersson, i telefon. Vi körde live på Sundsvall och Vi sa att det här går, det går åt helvete. Det här, det, vad blir det nu? Blir det tränarbyte? Ja, du vet, och allt sånt där. Och sen helt plötsligt från ingenstans så kom 3-2 och allt vände. Och, och de hade bestämt sig att inte byta tränare, Werner och de där. Och så länge de har spelarna har för förtroende så tycker jag de gjorde rätt. Och, och med Fastian så kanske det var så att de gjorde rätt. Det, det tror jag. Sen hade de lite oflytt mot Varberg. Det var fyra, fem individuella misstag. De hade två raka mot, mot Sundsvall och Helsingborg och så har Varberg i brygga egentligen en man mer. Och så är det Kresic som slår en felpass in i mitten och så kommer Sebastian Olsson på efterkälken och så drar han i kullen precis utanför straffområdet. En frispark och så är det väl ytterligare något misstag där. Sabitkar står i muren fast han står en halv meter fel och släpper in bollen där och så är det, går bollen in i Whitemans. Egentligen. så det var väl fyra individuella misstag som gjorde att de förlorade. den. En poäng hade varit bra där. En poäng är väl bra och framförallt så är det ju väldigt, väldigt viktigt mot de ja. lagerna som är lite längre ner. Det är hela tiden. Ja, just nu att Varberg vann, är ju de som ligger precis ovanför strecket med det. så det var, det var tufft. Den, den borde de ha vunnit. Varberg maskar ju och ville ju att matchen skulle ta slut igen, så får de tre poäng där. Det var, det var riktigt tufft. Sen avslutar mot Malmö, en bra match. Malmö kändes det som de gjorde, gjorde där de skulle för att ta tre poäng, men, men det var, var, är, är på rätt väg. Så känns det. Titta på laget här man eh, uh, Juric inte med Bertilsson utanför. Eh, in med Salmon, eh, in med Rayamon. Det har varit lite ändringar där och sådana som kanske orkar springa lite mer. Ja, eh, spels... Eh, jag, gillar, jag gillar ju Djurdjic egentligen jag. Jag vet att många skriker att han är... Eh, men tar man in en spelare som, som med de meriter eh, han har säkert kostat en del pengar. Det är ju spets, en spetsspelare, ett, ett stjärnförvärv. Då tycker jag att då ska han spela. Sen måste det Degerfors, eh, om Werner och Solberg och Holmberg har haft en dialog måste de säkert ha haft att Tar man in en spelare av George kaliber och han ska spela nummer 10, har gjort de senaste 10 åren. Då. Och så får han inte spela där, det blir inte rätt mot honom heller. Så där tycker jag den värvningen Borde ha, ja, tar man in han så ska han spela på sin och plats och sen ska han spela i alla fall en fem, sex bevis för han, det, är, det är den bästa spelaren enligt mig. Mm. Sen har inte han fått ut det. det är, 35 år? 35 år i och för sig. Det är klart att en sån spelare som har varit i stora klubbar och han springer ju inte igenom en målstolpe för att år, mål kanske. Men han har ju tankesättet och allt det här och, och sen är han ju ett proffs. Uh, ute i naturligtvis. Men, men... Sen, uh, jag tror inte han är lika hungrig naturligtvis. Han, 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 vill ju inte... han har varit ute i Europa, han har varit i de stora klubbarna. Och så... men, men, uh, men han bör spela tycker jag. Det mm. var ju tre egentligen som ska avspeta. Vukojevic där då som han var ifrån Norrby. Och det, det är ju... Saidi då, och sen så är det ju Djurdjic där framme och Bertilsson. Det, det, det är flera stycken men det är inga än som har kommit till riktigt av dem. Nej. Är Saidi Bertilsson då. tror jag, att han fick vart kapten tror jag det var något bra med facit i hand. Det kanske tyngde han lite mer. Sen Vukojevic på träning så han visst var helt enormt. En riktig målgörare. Men det knyter sig väl i matcher och så. Får man löst det... Det kanske räcker med ett mål bara? Det räcker, med så, det är så små marginaler. Spelar man som i för topp där, då, då ska man vara i straffområdet. Jag tycker inte att han är det. Han vill, söker sig ner och vill ha lite boll och så där, de matcher han har spelat. Då tappar man spetsen där. Jag skulle gärna vilja vara nummer, ja, spela så, för då vet jag att jag ska vara i boxen och göra mål. Kolla Björndahl till exempel. Han är ingen superspelare, men han är i boxen, han, han gör mål. Och det, det är det saknar. Mm, sen har det varit lite diskussioner. Tre i backlinjen, fyra i backlinjen. Ja, eh, Ekeroth betydde väldigt mycket. Där hade de en kapten som gav allt också. Sen är, han, var, han var ute och svajade riktigt förra året tyckte jag också. I, I mitten tre, av sommaren Ja, Jag tyckte det spelade lite högt försvarsspel. Han, han ville gärna stötbryta och hamna på efterkälken. Han var lite fel. När man flyttade ner laget så var han ju grym. Han är ju stark när han har bollen framför sig. Och, och, och Det som de saknar idag tycker jag är hans uppspel som inte, det, det pratar inte folk om. Han skärde genom lagdelarna och satte de här bollarna 30-40 meter stenhårda som, som, som sårar de andra motståndarna stenhårt. Jag hoppas och tror, att eller jag tror, men jag hoppas han kan komma tillbaka i höst. Det tror jag vore bra för dig. Mm, det blir lite lite baksmällare här när han försvinner och Edvardsson försvinner. Ja och sen den, den som de värvade. det hände ju mycket med, runt Edvardsson. Nu fastnade man en tab från station som skulle vara ersättande, och Har ju varit skadad och det skadad några säsonger innan. Mycket alltså ja och Det var ju också ett problem. Så det vart eh, lite ostabilt tycker jag i backlinjen. Gör man inte mål framåt, det är ju ungefär som ett företag. Får man inte intäkter så måste man ju skära ner i kostnader. i samma där. Och gör man inte mål framåt måste man se till att tajta bakåt. Jag tycker att Granat är egentligen en bra spelare som har fått... Uh, han blev mycket tryggare när han fick Sebastian Olsson bredvid sig till exempel. Jag tycker många mål har varit en i duell och så är det en skarv och friläge. Det får aldrig ske på den där. det sker inte i division 5. Det är det första, att en i press och så faller man in bakom. Men jag, jag tror att Granat, om han får Sebastian Olsson bredvid sig om inte de andra är tillbaka nu, det, det, det vet jag inte. Jag men, men men såg någonstans de att han att... vädrade, Werner att det kanske är där man ska... För nu går vi in i... Dels så startar de här nu igen här med, med AIK hemma, men sen så den 15 juli så är det ju ett fönster som öppnar också. Man har chansen att, att, att förstärka laget och förändra som man gjorde förra sommaren när man tog in White, men Djuric och, och, och egentligen vände på skutan då. Ja men så är det, det kommer klart det kommer ett fönster fram. Där måste nog Degerfors vara med, det tror jag att Patrik har full koll. Han, han, jag brukar hylla han för hans nyförvärv alltid, men i år måste jag faktiskt vara lite kritisk för att i år har han inte lyckats med Vukovic, med Muki. Alla de här... Då, mittback med Kampos kamp, helt okej okay, godkänd ändå. Men, men annars är det, men, men säsongen är inte slut än. Han kanske får rätt i slut ändå med de här spelarna. Men. men annars tror jag att han måste in och värva kanske en eller två mittbackar och en, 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 en målskytt. Sen är inte det lätt, men han, han, han har någon känsla där så han hittar säkert rätt med det. Sen kanske de han har redan värva kanske blir skadefria eller som Vukojevic får självförtroende och, och är rätt spelare. Det vet jag inte, men är, är som det var det har det inte det? Men så har ju Degerfors det här, man har kanske inte jätteekonomi. Vi tittar på Hammarby som har 27 000 på hemamatcherna och halva Stockholm med där gäller, Och det gäller Det små marginaler för att hitta de där guldkornen. Ja, ja men så är det ju. Degerfors har inte den plånboken heller att de, må, han, de måste hitta de här utifrån. Edvardsen till exempel, det var ju fantastiskt förra året. Han lyfter ju allt. Saidi det var har du ju. Mycket... I, ja, ja men han är speciellt Edvardsen. Jag, jag träffade honom på Boston några gånger och ångare, så där, och lite bredvid och, och jag känner inte jättebra. Kanonkille sådär som han har det lite lilla extra, de sticker ut lite. Det skrevs lite mycket speciell, om Degerfors och, ja, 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 och det tror jag de andra känner speciell också. Speciell kille typ och, och det drar till sig journalister och, sådär och det, det, det är bra. Mm. Han har, har spetskvaliteter som är, det är klart att man saknar det. Tre veckor, en månads ledigt här nu då. Vad, vad, vad tror du man har resonerat, hur har man tänkt, hur har man pratat? Dra drar det igång här nu då? Jag vet inte hur, han, hur de pratar inom truppen om det kommer in ny för det tror jag inte de ju. Vad tänker du hur man ska att, att, tackla den här situationen som är nu? Ja men nu kommer det innan de får in så är det, har de ju... Är det två matcher innan eller tre matcher va? Två. Ja det blir tre matcher. Tre hur, matcher. Tänk, hur tänker man liksom nu när man har haft det här lilla uppehållet här? Ja, jag tror de har tränat försvarsspel hur de ska agera mm. i försvars och, och spela lite enklare. Det har ju alltid varit att de ska trilla boll och så här och jag, nu vet jag att... Eh, jag har pratat med någon spelare som de hade mot Elfsborg till exempel. Alltså första kvarten ska vi spela enkelt, trycka upp laget och allt sådär. Så efter fyra minuter, Warkman rullar ut Sebastian Olsson, spelar in i mitten och så är det 0-1. Och då blir man ju, Om jag vore tränare skulle jag bli tokig. Här har vi suttit och kommit överens om att vi ska göra en sak och så gör något helt annat. Då, blir, då, då rasar ju allting. Men jag tror att de, de har jobbat stenhårt med, med försvarsspelet. Inte försöka spela sig ur i alla lägen? Nej, det tror jag inte. Inte till att börja med. Jag tror de vill knyta ihop och så blir det nog en det Vi jag. Vi bara spela en tredjedel av serien så här långt. Där. Det är två tredjedelar kvar, alltså cirka ja. 20 matcher. AIK hemma, Göteborg borta, Norrköping hemma, Sirius borta, Mjällby borta, Kalmar hemma här nu då under juli månad och sen är det väl ungefär att man vänder sig då och då man spelar halva serien. Och, vad tänker du runt motståndarna här? där är AIK direkt, det är tufft. Ja, det, de har en tuff start har de där. AIK hemma och sen Göteborg borta. Men, men om man tittar historiskt så Degerfors är alltid bra när man är underdog. Mycket sämre när man är favoriter och det är man väl inte så ofta i Allsvenskan egentligen. Men, men... Ja, jag tror Degerfors klarar sig. Jag är inte säker men jag tror det. De knyter ihop det och, och sen om de får in något, några nyförvärv där så... Degerfors alltid ett höstlag också. Mm. Ligger eh, näst sist med sex poäng då och, och Sundsvall framför på kvalplats. Sex poäng, sen är det ett litet hopp till Varberg där då på 11 på poäng men, och så Helsingborg bakom på men, men, men alltså det, det, de här matcherna som man har, jag tänker på sirius med här i juli till exempel. Det är bättre chanser även om det är borta då kanske? Ja, och sen om de kan ta någon bonusseger mot AIK eller Göteborg där, så, så det går snabbt med tre poäng. Eh, sen tror jag det glappet, jag, jag tyckte inte Varberg var speciellt bra mot Degerfors. Och det är fem poäng upp till Varberg. Den, den förlusten svider lite ju mer man tänker på det. Men, men den, de kan nå dit. Men jag tror att första är att Degerfors får inrikta på att klara att kval mm. Jag tycker Sundsvall och Helsingborg är för dåliga helt enkelt. Degerfors är mycket, mycket bättre. Mm. Och det har varit bra i vissa matcher. Kolla Hammar, de var, var de fyra i virket en match. Och, så de har inte, att folk säger att de, det är katastrof, det har det inte varit. Det är vissa matcher som det har gått iväg. Och, men det har varit små marginaler och de har de haft emot sig i år, Degerfors, tycker jag. De kunde lika gärna vunnit någon annan av de där matcherna. Mm. Skulle behöva folk på de här hemmamatcherna här också så att få lite stöd i ryggen här när det är, ja. nu när det är viktigt här, alltså att, de, att man får poäng. Ja, Degerfors brukar... Aldrig... 2-8 i, i snitt är för dåligt. Eh, när vi spelar, vi hade 5-6-7-8 000 på matcherna. Och, och grejen att det, det är en fördel när det går bra att spela fotboll i DeForce när, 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 när det får på. Men går det dåligt när man får den här känslan att när man spelar. det är tufft att spela fotboll i DeForce där alla är. Alla är riktiga experter och du hör vad alltså som skriker på läktaren och så där. Då gäller det att vara stark. Och, och får man den här flyktkänslan då, då är det tufft att man inte vill ha boll och så där. Då, då hoppas man att någon kan göra någonting och så får vara med och sig. Det är just det när man vet, när man har blivit så här äldre, att i efterhand, att den måste bort. Fan, jag, ska, jag vill ha bollen ändå, fast det går dåligt. Det, det, det är viktigt, men det är svårt att få in i... Det är lätt att få den där. Då. Men det är klart att om det är fem, så det blir ju ett helt annat tryck att få med sig publiken på Stora Valla. Och så är det ju, jag säger på, Werner, Solberg och Holmberg som är tränare. De vet vad det handlar om det här i Degerfors och allting? Ja, ja, det är klart de vet. De vet exakt vad det handlar om. De har det är inte som i Stockholm det. att man kan åka och gömma sig. Nej, nej. nej. De är som i de, de, ja, de bor ju i, i, i byn Solberg de också. Det är klart att det är, det är lätt att vara tränare när det går bra. Men det, när det går dåligt, det är då man märker om man pallar eller inte. för det, det är tufft att vara tränare i Degerfors. Det, det är inget jag skulle vilja byta med när det går dåligt, för att då, då är det tufft. Mm. Vad tänker du närmaste månaden här? Vad ska man sätta för de förhoppningar? om Vi säger som vi tittar på det här sex matcher här nu då, med AIK-matchen. Var, var det är 18 poäng man spelar, men hur många behöver man, tror du? Många. Av de 18. Vi har AIK, Göteborg, vad hade vi sen? Vi har Kara, Norrköping, Sirius, Mjällby, Kalmar. Jag behöver nog ha sju poäng tänker jag. Sex, två två segrar i en då vore det väl det tror jag. Det, sen hemma, AIK hemma, det förväntar sig egentligen ingen. Det, det tror jag är en kanonmatch för det Degerfors så få i början här. Mm. Men när det gäller framtiden totalt här, du, du tror att för hänger, hänger kvar Jag tror för hänger kvar. Jag tror Berner hittar rätt spelare och får, och får igång ett. Är det. Saidi målskytt fem mål hittills i år? Ja, det är ju riktigt bra gjort. Nu är han väl på gång till Hammarby och lite andra tyska andra lian där. Mm, kontraktet går ut för honom och det är ju en bra kille. V vad tänker du runt de här tankarna som är... Nu? Nu vet jag att de sitter med Carlén och försöker förlänga med handen där och, och Saidi vet ach, frågar de är, jag Frågar Får man fem miljoner för Saidi skulle jag sälja? Han är inte oersättlig, även fanns har gjort fem mål och, och, och det tror jag inte. Carlén eh, är viktig att ha kvar. Carlén har haft ett tyngre år i år. Första året, förra året var han ju grym. Han har även varit bra i år. Han är en spelare som, som har en väldigt hög lägstanivå, han är stark och Uh, han blir en svår att behålla tror jag. Efter det fjolåret han gjorde. Mm. Nu var Men han det, ju... här fönstret, 15, det här fönstret av 15 är det är viktigt för att skjuta in lite energi i igen? Uh, ja, det är det. Jag tror att de först kommer vara två, tre. Det är jag ganska säker på. Och det behöver de kanske, jag, jag, jag tror det. Om inte de skadade spelarna kommer tillbaka och, och får, uh, får fram, Kibe har ju inte spelat många minuter. Det ska ju vara Ekeros ersättare och en stabilitet tillbaka, och det är det de behöver. Någon som kan ta tag i det. Så är det. Mm, Oerhört spännande det här framöver. Det kommer vi att bli några bitar för alla Degerforsare här framåt hösten. Det behövs 25-30 poäng säger man för att hänga kvar. Ja, förra året kändes det ju rätt så bra faktiskt egentligen. Men ändå var det ju precis på gränsen att, att in i sista omgången och så. Men, men i år känns det ju värre. Men som sagt, jag tror de kommer att klara kvalet. Allt över kval är superbra. Och ja, du bedömer att de är ett bättre, bättre lag än Helsingborg ett bättre lag än Sundsvall? Mycket bättre lag än Sundsvall och Helsingborg, måste jag säga. Det tar vi. Jag tror inte de kommer värva, ha så bra ekonomi att kunna värva heller så, så mycket. Och det spelare, nej, DG, kommer DGF upp i normal standard och få lite utdelning får marina målen så kommer, så kommer de kvala minst. Mm. Thomas Ulon Olsson eh expert här idag här, och gamla degenforsare. Stort tack för att du tog dig tid! Tackar, tackar! Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Tele2, Telia. Ni följer oss på Glimt.tv, ni hittar oss på Youtube också och eh, det finns mycket av varje och se här och vi kommer rulla på hela sommaren här så ha en bra fortsättning på sommaren här nu. Tack! Mm. Klimt Sport presenteras i samarbete med Rooms Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.